Hej, nu ska jag sjunga en låt som heter Utan dina andetag. Ni vet säkert vad det är för någon. Ja. Let's go, eller vad fan man nu ska säga. Okej, nu kör vi. Jag sänker lite. Jag kan inte höra mig. Okej, så. Jag vet att du sover, känner värmen från din hud. Bara lukten gör mig svag, men jag vågar inte väcka dig nu. Jag skulle ge dig allting du pekar på, men bara när du inte hör vågar jag säga så. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på inom skillig ro. Blir jag utan dina andetag. Okej. Det var lite så här konstigt liksom. Alltså det var så här konstigt. Alltså här, konstigt. Alltså ja, men ni fattar. Och ja. Kontinuerligt. Nej, men ja, nu ska jag gå och titta på det här, hur fan det nu blev. Men hoppas ni har en bra dag och en bra helg som det kommer att bli nu. Och ja. Men för bli så. Vi syns i alla fall. Yes.